Nesta, sorry, we multiplicer in then, sorry, 6 ton x of equal to, then we have tu x, negative tu x, elikamad. Quadrerings regel, sorry, 5 of equal to, subtrahmet 2 multiplicer med a som 5, multiplicer med b som 4 x, och sen adderar vi med 4x parentes upphöjt till 2. Så har vi 16x upphöjt till 2, subtraherar med 10x, är lika med 25. Sen har vi subtraherar med 40x, adderar med 16x upphöjt till 2. Subtraherar vi båda led med 16x upphöjt till 2, så har vi 0 där. Den som är kvar, har vi negativ 10x är lika med 25, så tar vi 40x. Om vi adderar båda led med 40x, så har vi 30x. Det här blir 40 minus 10 är 30, är lika med, den här är 0, så har vi 25. Vi adderar båda led med 30. Så har vi x är lika med, om vi förenklar det med 5 så får jag 5 sjättedelar. Förenklar det här med 5, förenklar det med 5. Så blir det 5 sjättedelar.